Hej! Ser ni något nytt med mig? Kanske inte. Jag har klippt mig. De tog typ en decimeter ungefär, så att ni borde se skillnad. Det är så jävla skönt att ha kort hår, eller kort hår, alltså det här är att, alltså för mig är det här att ha kort hår, just för att jag är van att ha mycket längre. Men det är så jävla skönt att ha kort hår igen. Ja, det behövdes verkligen. I den här videon så tänkte jag i alla fall göra en så här födelsedagshaul. Jag fyllde ju 22 i augusti, så att det är ju ett tag sedan. Men som jag nämnde i min förra video, den här life update-videon, så nämnde jag att det kommer komma lite haul-videos nu framöver. Dels från Spanien, dels som jag tänkte göra idag, när jag fyllde, eller det jag fick när jag fyllde år. Och sen så liksom saker jag köpt, alltså allmänt. Och det har ju gått ett tag så att det är lite mycket grejer. Men i den här videon, det vill säga mina födelsedagspresenter, den kommer nog inte bli så lång, för jag fick inte så mycket. Eller, jag fick mycket, men det är mycket i presentkort och pengar och sånt, och det tänker jag inte visa. Så att det går nog ganska fort, för som ni kanske märker också så är jag lite stressad, för jag ska iväg snart, och sen så ikväll är det så här tjejkväll där jag bor, ja, inte intressant, ingen bryr sig. Så att, ja, jag är lite stressad, men jag tror att den här videon går ganska fort att spela in, så att därför tänkte jag att jag passar på att göra den nu. Så jag ska helt enkelt visa mina födelsedagspresenter, och det här är som sagt, jag förstår inte varför man måste säga det, men det här är inte för att skryta eller någonting, utan jag vet att folk brukar gilla att se såna här videos, och jag kan själv tycka att det är ganska kul. Och ja, jag kommer inte nämna några priser, alltså på presentkort och sånt, och jag kommer inte säga vem jag har fått det ifrån, för jag kommer inte exakt ihåg, så att det är lika bra att vara tyst. Yes, vi sätter igång. Först har jag en påse som jag fick lite grejer i. Den var så söt så jag tänkte bara visa den. Typ en klänning. Yes, vi sätter igång direkt. Och det första är den här. En vanlig väska. Alltså jag behövde en handväska för att min var helt sliten. Det lossnade liksom såhär skinn. Alltså inte äkta, men sånt här. Det lossnade massa och den, ja. Den slängde jag för ett bra tag sen. Och den här hade jag önskat mig. Så den fick jag. Jag älskar ju såna här väskor som ser liksom lite... Alltså inte typ såhär Michael Kors, nej förlåt för ni som har Michael Kors väskor, men det är inte riktigt min grej. Men sån här som ser lite liksom gammeldags ut fast ändå, ja. Den hade jag önskat mig, perfekt storlek. Så den använde jag flitigt redan nu, därför kanske den är lite skitig om den var det, nej det var den inte. Sen nästa sak jag får upp är en ansiktsmask som jag också hade önskat mig. Det här är en av mina favoriter från Formula 10.0.6. Sån här Deep Down Detox ansiktsmask. Yes, den fick jag. Nästa sak jag tänkte visa är, jag fick såhär 16 pack med de här, men de ligger löst just nu. Det är såna här. Nu tror inte jag att autofokuset är på, så att ja, det är i alla fall så här små face gel heter de. Och så står det removes dead skin cells, så att det är så här. Det är som en gelé som man gnuggar i ansiktet, man gnuggar tills det lossnar massa döda hudceller. Och det lossnar verkligen döda hudceller, det är så jävla äckligt, man blir helt såhär smul om händerna. Det värsta, alltså de är skitbra för att liksom rengöra, men det går inte bort, alltså det fastnar liksom, alltså när man har gnuggat så länge. Speciellt här på mig, alltså på såhär hakbenen, eller vad säger man, så fastnar det liksom, alltså det fastnar i ansiktshåren, alltså i skägget tänkte jag säga, men alltså i alla, man har ju ansiktshår liksom, så att det fastnar liksom, men annars är de skitbra. Så jag fick såna 16 stycken, 16 pack. Sen fick jag, ja, såna här, det är typ så här, det är Lilla My och Mumin, ja, Mumin grejer. Såna här, vad heter det? Ja, men som man kan sätta på kläder, typ stryka på kläder. Ja. Sen fick jag också, som jag hade önskat mig, så fick jag från Gerard Cosmetics, Slay All Day heter det, den här. Och det är en, vad heter det, setting spray, som jag hade önskat mig, för min har varit slut jättelänge. Och ja, jag har inte använt den här för att jag ville visa den i videon först. Yes, så här ser den ut. nej, den ser inte ut så, den är ju fan i förpackning, undrar om jag kan visa. Så. Ja, så här ser den ut. Och som sagt, jag hade önskat mig den, min var slut, och jag har velat testa den här från Gerard Cosmetics, deras egna setting spray. Så att jag är skitglad att jag fick den. Och från samma märke, alltså Gerard Cosmetics, som jag älskar, fick jag också en, vad fan heter det? Liquid lipstick, men sån här som torkar matt, som jag också så här har velat testa. Ska se om jag kan öppna, så här ser liksom förpackningen ut. Ska öppna också. Så här ser den ut. Skitfin färg tror jag. Jag har inte testat, men den ser sjukt fin ut. Och den heter så mycket som Sheer.
heter den. Och som sagt, det torkar matt på läpparna. Så att det ska bli jättespännande att testa också, som jag önskar mig. Men det sa jag nog, tror jag. Ja. Så de fick jag. Sen fick jag ett doftljus. Det här får jag typ varje år. Alltså just det här doftljuset i vanilj får jag verkligen varje år. Alltså både när jag fyller år och julklapp och sådär. Men det är bara för folk känner mig och jag älskar vanilj. Alltså jag använder vanilj i allt, tänkte jag säga. Men alltså jag älskar doften vanilj. Har det på parfym och allting. Så att doftljus. Sen fick jag även, ja jag älskar Mumin om ni inte visste det. Så fick jag såhär servetter. Nej vad heter det? Näsdukar typ. Yes, med Mumin. Sen fick jag, det här fick jag, för jag fyllde år innan vi åkte till Spanien. Och då fick jag såna här. Och de här har jag sett förut, de är från TGR kan jag säga. För, ja, det är min favoritaffär och jag har sett att de finns där. Och det är såna här man sätter fast handduken med. När man är utomlands typ så sätter man fast de här klämmorna i handduken. Och sen ner i sanden så ligger handduken still. Jag testade tyvärr aldrig dem i Spanien. För att först hittade jag dem inte. Alltså jag hade lagt dem i garderoben, så jag hittade dem inte. Men sen, nej jag vet inte, jag tog inte med mig dem. Jag tyckte typ att det var onödigt. Så jag har inte testat dem. Sen fick jag, jag fick den här. Det är en staty, säger man så? Säger man staty? Alltså prydnad typ. En liten bulldog med en krona. Passar ju mig. Det är ju inte en fralla, men det är ändå en bulldog liksom. Så att, yes, jättesöt. Den fick jag. Så, jag var iväg och kollade om jag hade glömt någonting. Och det känns som det var mycket mer i den här lådan. Jag fick med så här blandade grejer. Men just nu så står det still. Jag kommer inte ihåg vad mer som låg i lådan. Så att jag har säkert missat massa grejer. Men sen som sagt så fick jag mycket så här presentkort. Jag fick pengar, sen fick jag presentkort på H&M och Lens. Ja, massa sånt där också. Men jag är i alla fall jättenöjd. Och som sagt, jag har säkert glömt något. Men jag är ändå jättenöjd för allting jag fick och så. Jag hoppas inte, jag tror inte att den här videon blev för lång. Jag ser inte ens vad det står. Men det var allting jag tänkte visa idag helt enkelt. Och nu måste jag springa iväg. Så ni får ha det jättebra och glöm inte att följa mig på Snap och Instagram och här och hit och dit och för att se vad fan jag håller på med. Ni får det jättebra så hörs vi i nästa video. Hej då!